Tjänare på er alla goda följare. Nyss hemkommen från ett jätteäventyr får man säga. Och vi möttes av solsken och vårväder. Även om det är långt ifrån Tyskland och Frankrike och söderöver när det gäller vår. För där hade ju våren spruckit ut totalt. Och det kommer ni se i kommande episoder framöver nu. Otroligt vackert. Här kan man skönja i rabatten att våren är på väg. De gröna bladen är på väg, blommorna kommer snart också för nu börjar det bli varmt. Men längre än så har det kommit faktiskt. Men söderöver så är det ju full vår. Dagens episod är lite speciellt. Vi lämnar Saint Croix de Verdon. Det är ju en jättefin vacker sjö och en liten stad vid botten av ett berg så att säga. Vi besökte det var jättefint där i förra avsnittet. Men nu åker vi vidare till ett ställe som heter Moustiers de Sainte-Marie heter det stället. Också ett så jäkla fint ställe. Dock så går det utför när vi ska dit. Ni får kolla episoden. Men vi lyckades ta oss dit och vi kände det att här får vi stanna några dagar för det här behöver utforskas om man säger så. En annan sak. Ni som inte är prenumeranter på kanalen och brukar titta på den, ni får gärna trycka på prenumerera-knappen. Det är ett sätt att stödja våran kanal. Det kostar ingenting och vill man avprenumerera så är det bara att trycka på knappen igen och så är man inte prenumerant längre. Men däremot så gläds vi väldigt mycket åt alla er som är prenumeranter. Så tryck gärna på prenumerera-knappen. Tumme upp går också bra. Kommentera självfallet. Och så det här nya hypa. Det är ganska skoj faktiskt. Tryck gärna på hypa. Nu åker vi. Jo. Nej, han vänder. Han ska köra bort dit. Ja, nu ska vi lämna den här fantastiska platsen skulle jag säga. Jag kan inte svara på varför vi åker redan idag, men det fanns inte någonting att göra här för den här lilla stan som vi var i, den var ju totalt igenbommad. Den var vacker och fin på alla sätt, men det räcker ju att man ser den en gång. Och så hamnar vi på en plats här där det är fullt med små flugor. De tar sig in överallt alltså. Men vi ska åka till ett ännu häftigare ställe nu som heter Moustiers Sainte-Marie. Moustiers Sainte-Marie eller något. Det ligger bara 1,5 mil härifrån. Det ska bli intressant. Och det är en camping car park där också. Men nu upp här så är det en liten brant backe. Inte lång, men ganska så mjuk och spårig. Så vi får använda våran traction control här och se om det hjälper. Och så får du köra fort. Ja. I wanna know what kept us going. I never figured out. It's a big can of words. Sometimes it hurts to even think about it. We should throw it out. I see. Vilket ställe vi hamnar på, herregud alltså man spelar ingen roll vad man vrider huvudet. Sitting on that couch again, messed up feelings. Too scared to just admit. We both knew the dogs at our house. Det är lite guppigt, men vi får hålla i oss. Ja, lite guppigt är det, men du behöver inte köra superfort. Nej, Det är ingen annan lite som fart kan du ta. Jag såg en plåtis som tog fart här. Ja, det är traction control nu. Om 1 kilometer, sväng höger, sen sväng höger. Vi hoppar lite där. Oj, Oj, ja, jävlar. vi släppte lite grann. Ja, det gjorde det. Det gjorde det faktiskt. Ja, det var så gropigt. Nu förstörde vi för de andra som ska upp. Sen sväng höger. De får gå där och borsta med fötterna lite så de får igen groparna. Som vi gjorde. Ja. Så, nu ska vi fylla upp med vatten också. Nu ska jag passa på att damma lite här fram. Dagliga dammningen. Det är värt att filma en gång till här tycker jag. Det var en jäkla fin plats alltså. Fint område. Här har de ställt som en plåtis och så har de tagit ut stolarna om bordet och har som en litet läger där bakom. Så jättefin plats. Håller du koll på vattnet då? Oj, kommer en cyklare full Det var en gång där. Han såg inte ut som någon cyklist riktigt. Nej, han hade elcykel. Ja.
Han hade hjälm. Ja, vad tur den är för de här backarna. Vad fint det var med berget där borta. Sen är det var vi gick bland gränderna. Ja. Även om man skulle vilja hyra någon sån där trampbåt eller något sånt, det går ju inte nu. Det är ju inte upp. De grejerna är ju inte igång om man säger så. I den här årstiden. Det skulle vara bra om man hade såna automater som vi har hemma då, så man kan hyra Kajomat. kajakomat. Kajakomat, ja. Nu ska vi se, nu ska vi... Nu ska vi ner här. Mostier de Sainte Marie står det där. Mostier. Det var helt dött på den här gatan. Ja, men det är så härligt att åka på en sån här gata. Inte en bil. Nej. Jag älskar att köra så här i lugn och ro och långsamt. Se sig omkring. Ja. Vad var det här? Ett hotell eller vad var detta? Fyrstjärnigt hotell. Miel de lavande. Ja, det är lavendelhonung. Aha. Det förstår man ju med alla lavendelodlingar här, att det blir lavendelhonung. Ja. Det har jag nog aldrig smakat på, lavendelhonung. Nej, jag undrar om man känner att det är lavendelhonung. Det ska bli jättespännande att komma fram till den här staden vi har valt nu. På bilderna döma så ser det ju fantastiskt ut. Ja. Invisible. I feel like I'm invisible. Oj, kolla rovfågeln. Åh jäklar. Fan, jag skulle ha Vad sett. fina de var. Hon såg så pompös ut när han satt där. Med stort bröst. Vi såg något här som vi bara kände att det här måste vi ju stanna vid. Högt. Herregud. Kolla här. Kolla ner här, vilken ravin. Fan vad varmt det var. Inga staket, ingenting. Det går inte så nära. Kolla, det bara går rätt ner här. Och så sjön här. Hur vackert var inte det då? Ja, det är ju sommartemperatur. Känner du vad varmt det är? Ja, Jag har jättevarmt. kortbyxor på mig. Har ni sett alltså? Ha? Helt utan att veta någonting så bara bom kommer det framför en när man kör här ute på landsbygden. Jag blir yr. Så jäkla häftigt. En rejäl ravin. Jag vet inte om kameran får med det, men alltså det är rejält brant och långt ner där. Jättelångt ner där. Ah, det var häftigt. Det är en riktigt liten väg vi har hamnat på här nu. Och så bergen i bakgrunden och så pinjeträden som står på rad där på slätten där nere. Så lavendelfält. Och så lavendelfält på den andra sidan. Men lavenderna och blommorna har inte kommit nu så det är inte den där färgen som man kan tänka sig att det blir sen. Åh gud, vilka stora pinjebollar. Uff. Kolla, det blir nästan tredimensionellt med dem där och så berget bakom. Träden bara står på rad. Det är lite kurvigt här. Det här känns som en sån här liten väg i Sverige. Här ligger en by på andra sidan. Ja, det är nog den vi ska till. Jag tror det. Älskling. Men du, Ja. kolla den här, vad heter det, bilden där. Och så berget där i bakgrunden. Älskling, kör försiktigt nu. Ja, jag ska Det är väldigt köra smalt. försiktigt. Jag Du måste lovar. bromsa ordentligt. Ja. Varför gör han inte det? Ja, det gör den tror jag om vi trycker in den här. Ska vi prova det? Ja. High Decent Control Connector. Så, nu släppte jag bromsen. Ska man göra det? Ja, och då bromsar den helt Men själv. kan du vara beredd därifrån? Ja, ja. Jaha, så den bromsar själv då när det blir så här? Ja, Ja. det här var fräckt. Fan Visste vad du bra det? det funkar. Ja, jag visste det. Jag är inte helt hundra på
hur många kilometer man kan köra. Jag tror det är max 25 kilometer i timmen man kan köra med den bromskontrollen. Men här funkar det ju jättebra med tanke på hur brant det var nerför. Ja, det här är jättebra. Så nu gör jag ingenting med bromsen utan den hjälper då till att bromsa. Ja, fast du måste ju bromsa ibland. Ja. Fan vad det var brant. 16% slutning var det. När jag gasar lite så släpper den per automatik bromsen lite. Om du släpper då, bromsar den igen då eller? Ja, det gör den nog. Ja, det funkar ju jättebra då i sådana fall. Ja, nu bromsar den. Ja, fan vad skönt. Det var ju jävligt behagligt när det var så här brant. Ja, Mm. väldigt smart grej det. Nu är vi uppe i 18 kilometer i timmen. Vi ska ända ner dit, vet du. Men det är spännande. Ja. Det är ett litet Det ser äventyr. ut som den... Oj, det är kringelikrokigt det. Ja, så fruktansvärt. Det ser jag på GPSen här. En liten väg det här. Kanske inte allfartsvägen den här. Kanske inte är en husbilsväg heller egentligen. Ja, fan, vi har talat om för dem att vi är en husbil. Oj. Man kan inte möta någon. Jag lovar er att det var brant och det var smalt. Jävlar, det är hela vägen ner här. Helvete. Det är som Trollstigen. Ja, det är kanske bredare än det här. Jag vet inte, jag har aldrig åkt det. Vilken tur att det inte var en massa bilar. Tänk om jag hade mött husbilar nu. Älskling, du ser ju panikartad ut när du håller i Det är stolen. otäckt. Jag tyckte inte att det var trevligt. Jo. Nej. Varför det? Ska vi åka rakt ner för ett jävla stup? Ja. Och så är det bara rakt ut så här ifall man... Nej, det är ju träd som tar emot om det skulle hända något. De drev inte med oss. Nej, de är nog grova. De bromsar bra om man ska köra in i ett träd. Det gäller ju att ta ett träd som är grovt, ordentligt grovt, så att det blir tvärstopp. De är så små de här kurvorna så att de syns knappt på den där. Alltså, det blir så tätt. Ja, Så det syns knappt på kartan. serpentinkurvor eller? Nu verkar det bli lite bättre tror jag. Det var häftigt. Älskling, det var läskigt. Ja, jag tycker det var häftigt. Fick du testa funktionen? Ja. Det är det du är glad för. Ja, vi har ju inte haft så här branta serpentinvägar ner för tidigare. Jag har så. aldrig åkt sån här, tror jag, som var så här tvär och rakt ner. När man åker ner till hamnen i Santorini, då är det väldigt, men då är de längre sträckor liksom. Det är den där byn där. Jag stänger av den nu och ser hur det funkar. Ja, då släpper den direkt. Bra. Ja, jävligt smart. Det får vi vara glada för att vi hade idag, känner jag. Man skulle inte vilja köra upp där, eller? Jag hoppas att det inte är samma väg tillbaka. Nej, det fanns ju en annan väg också. Den är nog bra att ha en där, för vi har långt kvar. Vad fint staden ligger där. Satan. Det är bara vi som åker. Ja, det är natur det. Kolla pinjebollarna här uppe. Fruktansvärda. Det är många goda larver där i. Många goda bitar. Nu är vi nog fan snart ner. Nej, det är 2 till kurvor. Kanske uppför där på slut. Kolla in staden som ligger där borta. Jag ska se om man kan zooma lite. Så fräckt alltså. Det måste vara dit upp vi ska. Fasen var häftigt.
Jag tänker att ni får hänga med sista biten fram dit vi ska nu. Det kan bli spännande det också. För GPSen har ju en tendens att visa fel. Och det här är en liten stad som ligger precis nedanför bergsfoten. Oj, kolla vad läckert. Vi ska rakt ner här. Ja, det är så jäkla häftigt alltså. Så jäkla häftigt. Det är en sak när man ser det här på håll. Det är så jäkla fräckt. Sen när man kommer in i det, då får man inte det här perspektivet. När man kommer in i stan. Ta första avfarten i rondellen. Här ligger camping Saint-Jean. Där står det husbilar där nere. Där. Den är öppen. Här får vi motion när vi ska upp i nästa stan. Ja. Där, 200 meter till höger står det. Här ska vi dit. Den verkar tom. Ja. Där nere var det. Det var inte en bil. Du är framme. Du är framme. Du är Sväng framme. höger. Det var lite brant nerför. Men det var ingen grus i alla fall. Nej. Du har ankommit till destinationen på vänster sida. Här ska vi in. Ja, Har du pengar på kortet eller? jag hoppas det. Jag släpper väl inte in oss annars. Det är inte en människa, vad konstigt. Ja, det är första husbilsparkeringen där det har varit tomt tror jag. Ja. Och, ja, det är ingen som vill åka ner för under vägen. Det är som vanligt. Det är fan inte lätt att veta vilken plats man Jag ska skulle välja. vilja titta. Spontant tyckte jag ju de här två så trevliga Jag ska bara kolla framför. hur utsikten blir, vilket håll vi vill titta åt. Här uppe ligger staden. Och här står vi helt själva. Vi har så fint väder. Ja, fantastiskt väder alltså. Oj, oj, oj vad fräckt det var med kyrkan där uppe. Där. Här ser ni hur vi kom. Där kommer en husbil ner nu. Det är så typiskt för när vi körde hit så såg vi en camping. Grinden var öppen och det stod husbilar där inne. Och den har vi missat. Vi har inte, jag har inte kollat så noga när jag åkte. Jag såg bara att det var en röd symbol för ställplats och så klick så åkte man ju dit då. Men det visade sig att det var en camping där och den var ju inte jättedyr. Det kostade ju, jag vet inte, 18-19 euro eller något för en natt. Och då är det camping då. Så nu strular vi lite och funderar på om vi ska åka dit kanske imorgon. Men sen kan jag på att jag har fan aldrig haft ut markiser. Jag tänkte jag skulle prova att ta ut det. Då kanske man skuggar bilen lite. Jag vet inte, nu är visserligen solen där borta men den kommer ju gå runt här så. Det blir väldigt varmt i bilen. Så pratar vi om att gå upp senare eftermiddag precis innan det blir mörkt så att man kommer upp dit när det är lite ljust och så sen så kommer skymningen då. För att vi vill inte lämna hundarna i bilen om det blir för varmt i bilen. Här finns ingen ström så vi kan inte ha på AC eller någonting. Det funkar, det blir inte så jävla varmt men man vill ändå att det ska vara lagom gott för dem där inne när man lämnar bilen. Och då kollar man ju på alternativ och då kan vi gå upp i eftermiddag. Ja, det är skithäftiga berg här. Man förväntas, eller det ser ut som man rätt vad det är så ser man någon som klättrar upp. Det är så här typiska klätterberg. Och så ligger det ju en kyrka eller katedral långt uppe i berget. Ja, det är så häftigt. Kom för en puss. Varför? Jag tror du behöver en puss. Varför håller du så? Jag håller på att kissa på mig för jag skrattar. Ja, herregud. En jävla cirkus. Jävla stolsjävel. Det verkar inte som det är lika mycket flugor här. Jag tror det var någon som följde med faktiskt. Är det en sån här stark? Ja, det var det. Jättestark. Det här är väl kimchi-smak. Det var gott med julskinka och soppa och nudlar. Det är som en ramen med julskinka.
Så får vi göra. Nu mina vänner, nu ska vi ut på en sån här lagom vandring igen. Igår var det brant så det stod härliga till och det känns som att det blir brant idag också. Och så är det där då att man måste ju klä sig för att i eftermiddag eller ikväll så kommer det bli bra mycket svårare än vad det är nu. Nu är det 17-18 grader i skuggan och här i solen har ju varit rena sommar. En fin sommar skulle man kunna säga. Jag har ju suttit i kortbyxor och kortärmat och haft hur bra som helst i flera timmar. Men så när man ska upp dit och så promenera där in i skymningen så blir det kallt. Så då får man ha tröja med sig. Och kanske en liten jacka. Om man ska sitta ute och mysa. Och det kanske vi ska, vi får se. Där är hon, vet du. Hon har letat efter en halvtimme nu. Du kan inte bara försvinna så, älskling. Du är så jävla seg. Jag hittar ju inte dig. Titta vad fint. Jag vet inte om det var en bar där. Jag ser inte ut som det går. Kolla den terrassen där nere. Ja, man kan gå ner en trappa här. De får backa och hålla på när de ska ner runt här. Det är så häftigt där. Där uppe ligger kyrkan. Och där uppe jag filmar med drönare. Och så har de hängt ett kors i vajen rätt över den här ravinen här uppe. Ja, det var ett väldigt häftigt ställe där. Svårt att filma här inne när ljuset ändrar sig hela tiden. Det är gulligt. Det där huset var ju otroligt. Älskling, ligger ved utanför bilen. Tjena vänner, oj vad mörkt det blev. Jag får ändra ljuset lite tror jag. Så, kanske blir väl ljust. Så någonting. Vilket ställe vi hamnar på, herregud alltså. Spelar ingen roll vad man vrider huvudet så är det någonting som är exceptionellt. Alltså när det gäller gator och gammalt och fasader och jag vet inte vad. Raviner.
Jag tror aldrig jag har sett något liknande. Och Ronda i Spanien är väldigt fräckt alltså, och fint. Men det här var mycket, mycket mer. Helt otroligt. Carola är också så begeistrad så hon kan inte prata. Det var jättefint. Det var skitfint var det. Jävlar vad märkligt det var. Det går bara rätt ner under oss här. Fan vad äckligt det var. Och såklart, nu är klockan sent. Klockan är ju 17:20. Då tänkte vi ska äta nu då på restaurang. Tänker det här är öppnat då. Nej, då öppnar de inte för 7, halv 8 här. Så då, det enda vi får nu det är varsin croque monsieur till middag. Men vi funderar på att stanna minst en natt till och så får vi promenera upp till kyrkan. Ja, det ska vi göra. också. Men då får vi sätta på oss träningskläderna tror jag. För fasiken var jobbigt. Akta glaset. Ja. Ja, ja, det var otroligt. Vilka backar det är upp här också. Man får inte vara rädd för branta backar. Nej, det är så vackert här. Det är så fint här. Det är kristallglas. Lite croque monsieur. Tror du det blir bra, älskling? Jag tror det blir bra. Jag tror också det blir bra. Nu ska vi lämna den här Camping Car Park ställplatsen och så ska vi faktiskt åka till en camping 300 meter härifrån. Det blir andra campingen på hela resan. Det var bra pris på den campingen och så finns det troligtvis de faciliteter man vill ha på en camping också. Vi tänkte vi skulle se hur det ser ut där. Och så eventuellt promenera upp till kyrkan idag. Det är en rejäl promenad om man säger så. Nu ska vi gå och kolla lite vad det finns för olika varianter eller alternativa platser att välja på. Det vill hon i receptionen. Ta en sväng och se vad ni gillar för något. Här är servicehuset, sa hon. Det andra är inte öppet där nere, det är bara detta. Där kan man diska och allting. Känner du vad varmt det blev nu? Ja, det är sagt att det ska vara 18 grader. Här är ju platser här inne. Nummer 40 där nere blev det. Det var fint gräs och plant och stort som fasen. Glömde jag filma innan det, men där var det trångt. Det som är lurigt med sådana här platser, det är ju träden. Fan, det är så lätt att missa träden alltså. Carola var osäker när vi ska in på plats 40 här, om vi ska backa eller köra in, för det var ju väldigt snäv kurva här. På vissa ställen är det lågt, alltså i taket. Jag får nog köra ut på gräsmattan en sväng och så ta ut svängen. Oj då. Men den här platsen är så stor så att det gör ingenting om jag har det där. Men däremot så måste vi ha klottrar så de kan vi ta fram.
Jag vill veta allt om det här stället. Det är en fördel att stå nära servicehuset. Så långt tänkte inte jag idag, men det ser man ju en del nya ställen. Det här är magiskt. Så är ni i dessa trakter så missat det här stället. Eller hur, Karo? Nej, en gång måste man vara här. Ja. Nu ska hon hålla i räcket på vägen ner. Jag också. Det är halt. Det är hala stenar som fasen alltså. Så nu tar vi oss ner.